Funkar det? Nej, det funkar inte. Skitsamma. Jag ska precis laga mat. Alltså det värsta var att jag trodde att det var filé. Var inte det? Grow up. Okej. Ska jag äta majs. Och sen ska jag träffa Jens. Ta en drink. Eller 2. Och sen har jag köpt kokosfett. Det är bra. Och sen hallonsudarvinäger. För att nu ska jag liksom, du vet, komma i form. Where in the world that you're here with me? Hur mår ni? Yeah. Walk up the top and he will